roped hydraulic elevator. Norm hit. Upgrade. What? Someone might have called on the lower second level. Minus två. Hej, åkte du säkert? Ja. Var skulle du? Jag skulle till entrévåning, men han gick ut. Okej. Okay. Det som vi sett himla snabbt. Den gick för snabbt. Två var det. Mm.